youth pork, sir. The youth pork. Oh, mon gars, c'est pas comme ma fille. Oh!
say, the cooler we can try. But, jag vet inte hur det skulle vara här. Tydligen så ändrar de sig och går vid kortrummet. Thank you.
inte på det. Det blev straffförsök, så det blev automatiskt skjuten. Var det straffförsök nu? Ja, nej. Ställer du till att de är 15 nu? De är 15! Det är 100% igår. Våra blir 15 nu, det kommer en kille. Så att det var avblåst för det andra. Vad är det, 12 försök eller 12 poäng mot 12-0. Det var typ en kille. Det var typ en kille när vi släppte
Det var bra. Var det från frukosten? Ja. Fantastiskt. De förstod det här med tidig morgon. Ja. Kan ta bara, det räcker med bara en bit. Ja, så bra. Det är typiskt franskt där. Så de måste ju vara på väg. Vatten finns på väg. Vi tittade på hotellet eftersom de öppnade frukosten först innan vi hade sett. Det är riktigt fint. Det är
Men så många straffar de inte så jävla mer. De drar på sig jättemycket. De var 10 på raken. Offside som man har stått. Är det det? Ja. Ja, bra. Ja!
det din kaffe? Nej, jag vet. Han har tappat tur, men... Han bara lämnar. Nej, de har pressat för bra en väst med Jonas. De är inte rätt ut med Jonas. Jag vet inte riktigt när det kommer hem.